Hej och välkomna till GTA! Jag kan ju inte tuta för då åker jag ju iväg. Så vi ska boosta hela dagen. Vi ska boosta upp till norr. Bara boosta, helt rätt. 1,3 mil har jag. Vad har du? 1,3,22. Ja, just det. Och det här går alltså inte på tid riktigt, utan den som kommer först dit vinner. Okej. Mm. Så att det är bara att köra på 3, 2, 1, kör! Just det, så får man inte gasa. Nej, så får vi inte gasa. Vi får bara liksom räta till bilen om man så här skulle hamna upp och ner. Ja, just det, går ju gasa igen nu. Ja, aj! Och så ringer det folk. Flytta! Så här typ hamnar upp och ner och så där i berg. I bergen eller... Får man bromsa? Det får man göra. Okej, vad bra. Då ska jag göra det. Nu kom det en vakt här och var jättearg. Och jag höll på att köra ner här. Jävla bra. Jag måste flytta bilen. Jag står emot en lastbil. Jag kan inte boosta. Ja, jag höll på att köra ner i vattnet också. Det var bra. Ja, just det. Vi har ju precis beställt våra bilar, så att det är ju 5 minuter tills vi kan beställa en ny. Så vi får ju hålla oss en liten stund på den fronten i alla fall. Ja, men det gör vi. Nu är jag på vägen igen här, vet du. Ja, nu har du polis efter dig. Oj. Jag antar att det är du i alla fall. Jag måste mörda någon. Ja, det är jag. Hej, polis! Fan också, polisen är i vägen för mig. Kanske jag också får polis efter mig. Men nu har jag fan 2 stjärnjävlar. Du kan ju ringa Luster. Ja, jag måste nog göra det. Eller om jag väntar ett tag tills... det kommer till polis! Okej, jag ringer Luster. Det var nära! Ja. Det var gudomligt. Nej. Vad är... Nej. Vilken dålig idé det här var, Softies! Vi får ju inte köra över människor, jävlar! Krock! Jag måste bara köra bort från snytan här. Ja. Det här är, lätt just nu. Men! Inte så länge till, för snart blir det, ska vi ut och inte där. För vi ska... Du Lester? Ja, jag åker här, för det blir lite roligare då. Det är inte set bounty för fan! Remove wanted level. Oj. Nu är det bra igen. Är det bra nu? Nu har jag ingen efter mig. Oj. Nu ska jag in i svängen här, och då var det bra att... Nej, så var det en sten där. Att jag inte... Boosta. Nu är du också på motorvägen. Det var väl en stund. Ja, man kan ju ta genvägen så man kan flyga rätt bra. Ja, jag är på någon annanstans. Du är på någon annanstans? På någon annan. Ska jag vänta på rätt kulle här bara? Nej, så var det... Här. Nej, men inte snurra! Kullar är bra att dra nytta av. Det är det jag menar, jag ska fan över... Hej! Hej! Jag ser dig på minimuppen. Upp! Och nej, inte in i trädet! Jajamän, den missar jag så fint så. Det är det som är fel med den här jävla skitbilen, att man jämt svänger in i alla jävla buskar och skit som finns. Ja. Så vill man inte hoppa typ över fängelset? Nej! Som är rakt fram, eller? Ja, exakt. Och upp! Jag ska prova att testa. Och hoppa över fängelset! Går det så går det! Ja, det går ju, men du får 5 stjärnor. Eller jag hoppar över hela, vet jag inte om det går. Inte så här utan fart. Ja, men fängelset är väl skitlångt. Nej. Jag är strax... du åker vänstersida lite där. Jag åker högersida. Jag har ju inte alls fängelset här på mig. Nej, det har jag. Oj, inte in i fängelse, sa jag! Det var nära. Nej, nu är det en sån här tunnel man brukar köra i race. Han också! Är du inne i en sån? Ja, en liten skittunnel, du kan ju inte vända om. En tågtunnel. Nej, en liten avloppstunnel! Jaha! Jävlar! Jag har en sån, nu vet jag vad du menar. Ja. Som det alltid är i alla race. Dygnet runt. Ja, dygnet runt. Och sen ska alla fastna i dem där. Ja, såklart. Och jag vill hoppa på dem där, tror jag. Oj. Och... Hopp! Nej!
Kunde ha varit snyggt. Nu landar jag hemma hos någon. Nu ska vi se vart det... Nej, nu vart är jag nu? Det är satt en handske! Det kommer gå bra. Nu är vi Animal Park. Animal Park? Animal Ark stod det. Det var en djuraffär, tror jag. Och det är ett grustag. Här är ju perfekt att köra. Grustag tror jag vet vart det är. Jajamän. Yes. Wow, vad snyggt det kunde ha blivit. Fast det blev det inte. Vad synd. Nej. Alltså jag har sån tur när jag linar upp mig. Har du då? Ja, för jag snurrar som fan hela tiden med line. Allt är upp mig bra här. Jaha. Ja, det är... Jag landar baklänges och så. Oj, oj. Ja, jo, men det har jag gjort ett par gånger också. Nej, men nu boostar jag hemåt. Jobba hemåt, grabbar. Nej, inte ner i vattnet. Sopa. Det går ju så bra. Det går ju så bra. Andersson och Pettersson och Lundström. Oj. Fan, det här var... Det är skitsvårt där. Jag är jättestressad. Vad är det för jävla idé? Det här var ingen bra idé. Oj, du hoppar rakt upp bara. Ja. Helt spiker rakt upp. Jag vet inte, du har en busk i vägen. Jag vet inte vart jag kommer. 10 meter kanske. Vi ska se på kartan. Jag är på vänstersidan och du är på högersidan. Så jag har rännare för mig. Hur långt har du kvar? 4,4. 4,79. Yes. 57. Det ändrades när jag landade. Men ska... nu är ju en jävla trailer. Är han så dum så han ska genöver Killian? Ja, vilken jävla idiot. Ja, det är rätt idiot. Åh, jag är så där i vattnet nu, softis. Det är inte roligt där. Ja, var inte i vattnet. Om du ser på kartan så står det rätt mycket. Nej, hur står jag stilla? För nu måste jag ladda upp min boom. Ja, du är där, ja. Nu står jag på ett träräcke här. Det här. Ja. Och nu är vi en sån här ful bro och nu måste jag liksom rätta upp mig. Äta upp dig? Jag måste äta upp mig, men jag kan alltid bromsa. Nej. Det kan man göra. Den där tunnan ska inte åka in i där. Det blir inget bra. Och jag är så jävla pricksäker efter att träffa bron när du skulle sätta. Jag skulle spela in det. Ja, när du... Oj. När du träffar bron. Ja! Du bara, bron. Sa du då? Så här bron och istället för bron. Istället för bror. Ja, så du menar klon som i Toy Story. Ja, det är klar. Ja, det också. Fan, jag ska ju till vänster, inte höger. Wow. Nej, men vad hörde jag på? Men nu är jag också på Killian typ. Är du det? Kommer vi fan mötas här uppe? Här kommer inte gå så bra. Inte för mig heller. Det här, nej, kommer jag... där är ju en liten vägjävul. Det är bra med vägjävlar. Ja, men jag kom inte dit. Mitt mål nåddes inte. Nej. Vänd på bilen! Det här med bergen var inte så jävla dålig idé. För att man kan alltid rätta upp sig när man åker ner. Ja, jag är upp och ner. Ja. I en sten. Så, nu så, nu ska vi se. Opplemo! Alltså, jag har en stor fläkt som kör på mig nu. Och så regnar det och blåser i spelet. Det är så 4D-känsla. Ja, just det är så här massor. Nej. Det hade gått så mycket fortare åkt runt. Om någon hade spottat mig i ansiktet så skulle det bli riktigt 4D. Game! Åh, inte ner. Titt gamla. Fan, det här var så dåligt ställe att vara på. Ja, samma här. Nu skiter jag det här berget. Ja, jag ligger på taket. Jag får inte vända mig om. Nej, jag bara ramlar ner. Jag bara snurrar ner. Det var jättebra i början. Tänkte jag att det skulle gå bra, men... du går det så! Nu börjar jag boosta ladda. Vad mysigt för mig. Se, hur nära är du då? Du är där borta. Okej, jag har lite bett. Jag är jättelångt bort. Ja. Jag tror jag ramlar ner 3 gånger på samma ställe. 2,7 kilometer bort har jag. Jag ska se, vad har jag då? Men nu är du tyvärr kört, för nu landar jag i vattnet. Det gjorde du. Nu har inte jag någon bil längre. Oj då. Ja, då har jag ju min chans nu. Japp. Jag måste komma upp här på land och beställa en ny. Ja. Och jag landar ju där det är så kul, vet du, den här stora floden. Aha, där man måste parkoura sig upp. Mm.
Ha. Ja, det var ju kul. Men, jag kan alltid jag så här Kilios. Nej, okej. Okay. Det är för att jag ligger i floden och flyter iväg nu. Ja, fick du inte det då? Nej, inte när jag flyter i floden. Oj. En sten räddade mig precis. Okej. Okay. Annars hade jag också åkt ut i vattnet. Nej, för om jag kör Kilios då får jag väl börja på vägen. Ja, det tror jag. Nej. Vattnet? Ja. Jag har min chans. Jag råkar boosta när jag bara skulle svänga i luften eller i svänga. Fan. Då måste jag ringa morsan. You don't have an active personal vehicle. Nej, just det, har jag inte. Den gick ju sönder. Galen, jag blir för galen. Lalalalala, jag blir så galen. 10 000 pannor. Ja, det är värt för att vinna den här tävlingen. Ja, för fan. Vigilante. Fan, du skjätar långt bort. Ja, jag är rätt nära. Men jag är ju på den här dryga vägen där man inte vill boosta. Ja, det, ja. Det, vem som helst kan bli en vinnare. Men också en förlorare. Fel håll också. Kan jag... Ah, ja, då! Bort. Oj, det är inte så. Ja, det, okay. det gick ganska bra. Nu boostar vi upp för kullen. Och så bromsar vi in. Nej. Ja. Nej. Och. Det här var ju riktigt svårt. Fan, hur ska jag klara det här? Jag är både stressad och rädd för vattnet nu. Men nu åker jag åt fel håll ju. Ja, det är inte bra. Men bromsa. Kommer upp. Jag åker hellre upp på den vägen som är till mot dig. Åker hellre upp på vägen. Ja, här upp på vägen här ska jag såklart. Istället för den jävla skitvägen där borta. Kontrollera! Fan, här skulle man haft en till boost. Jag kommer bara tillbaka! Stanna! nu har ju du mycket bättre, fast du är på berget va? Ja, jag kommer ingenstans. Jag har boostat upp här flera gånger nu på samma ställe. Ja. Jag tror jag satsar ut på vägen istället faktiskt. Istället för berg. Ja. Det är ingen idé att åka där och ramla ner. Jag känner att det här är min enda chans att komma i fatt, känns det som. Ja. För att du är så mycket närmare. Fast jag är inte det. Är du inte det? Jag försöker bara vända om här, jag åker åt fel håll hela tiden. Ah. Tanna, vänd! Boost mig. Boost mig där. Nej, inte vatten igen! Sluta, Batman! Vart ska jag? Det var en bit kvar. Nej, inte vända sig om här! Nej! Stå på sidan! Nu är jag vid den här bron som jag träffade förut när jag var så jävla pricksäker. Aha! Är du igen? Japp, jag åkte runt. Aha! Ja, nu ser jag dig! Nu ser jag dig! Åh, nej. Oh! Oh, well. Okej, nu ska vi se. Well. Cykelställ! Här är det gud, vad grejer det var här. Här inne vill jag inte vara. Här kan jag inte. Här kan jag inte. Fan! Jag kommer inte upp så. Jag sitter lite fast mellan träd och staket och grejer här. Vad en jävla dålig idé det här. Hur långt är det kvar? Inte alls långt, men jag är på ett väldigt inhägnat ställe här. Ja, jag med. Oj, jag kom ut. Fast nu har jag bland träd istället. Nu kommer jag svårt. Nu blir det Austin Powers här. Jag måste jag köra lite. Ja, alltså behöver man... Jag sitter fast i på staket. Ja, gasar. Så, ja, men boosten vill inte ladda upp sig. Nej, precis. Åh, så rätt in i grana jävla vet du. Sen rullar vi här. Använd naturen. Ja, använd naturen! Man kan använda väggar för att inte flyga ut. Ja, precis. Och det finns räcken. Nu vill jag att jag ska köra runt. Okej, jag måste vända mig om. Du är jättenära nu! Ja, nu är du nära. Fy fan för dig.
Men det är blod, svett och tårar involverat. Mest tårar. Blod. Mycket svett är det ju för sig också. Ja. Och... Fan är vägen. Här, nu vill jag inte boosta in i någon mack eller något här. Grejen är att det är så månfysikigt det här. Det går inte att ha någon kontroll på vart man flyger. Nej. Oh! Det gör det inte. Ja, okej. Okay. Jag landade på taket på huset vi skulle till. Grattis! Då vann du och skit i det här. Vet du, nu fastnade jag på toppen på ett berg. På ett träd. Jag kommer inte loss nu. Du är i trädet? Jajamän, på toppen av trädet. Nu oh, jäklar, vad coolt. Jag klickade lite. Ja, då började jag gasa. Åh, herre. Det här var svårare än jag trodde. Ja, det här var inte kul i naturen. Det tog så mycket längre tid än jag tänkte, fan, tänk om du tar 5 minuter bara. Det gjorde det definitivt inte. Nej. Men det var allt för idag. Tack för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna en liten tumme upp och så kan ni få prenumerera också ifall ni inte redan gör det. Så kommer vi att höras imorgon. Hej då! Allt är fint. Hej då!